sparkar den rakt in i planen där, men det var där det fanns blåvita spelare. Och så sticker Berg som är på rätt sida. Ingen offside. Marcus Berg för 2-1. Precis som Radetinac innan mellan benen, men den här gången längs marken går det in. Gammal hederligt Marcus Berg avslut. Och det är en känsla, Peter. Ja, den känslan.